Ja, vi har ju tittat på Waterloo när ni vann 1974 i Brighton. Ja. Vad tänker du på när du ser det? Det som slår mig först är att 10 år går förskräckligt fort. Och dessutom känner jag väldigt starkt utav den spänningen som jag kände under den kvällen när vi deltog i den här festivalen. Mm. Och sen tänker jag också på hur det hela på något sätt har utarmats. För jag tittar på den franska vad heter det? Contesten för Eurovisionslagen igår kväll. Och det låter precis som det gjorde för 10 år sedan eller 15 år sedan. Det gör det? Ja, faktiskt. Skulle Waterloo platsa på din nya LP? Absolut. Det skulle det? Ja, kanske inte med det arrangemanget som vi hade då eller sättet vi sjöng den på. Men som låt betraktat så är den fortfarande definitivt. Den kan tävla med vilken annan låt som helst idag, det tycker jag. Skulle du sätta på dig såna där kläder då? Nej, det skulle jag inte göra där. Vems idé var det att ni skulle ha såna kläder på? Ja, jag var väl nog en stark förespråkare för den idén tror jag. Ja. Men okej, okay, det slog ju på den tiden så var det någonting ovanligt, det var någonting roligt. Mm. Och jag menar, det var ju en trevlig grej jämfört med alla andra i aftonklänningar och smoking och du vet som vanligtvis existerar. Men ni hade väl redan bestämt er innan Melodifestivalen att ni skulle slå och bli världsstjärnor? Samvetsfråga. Ja, jag tror att vi arbetade ganska målinriktat på den tiden. Jag tror framförallt att det var Benny och Björn som kände att Sverige började bli lite trångt för deras talang. Mm. Och det hade de ju definitivt rätt i också. Så jag vet att stickan med marknadsföringen inför Waterloo Eurovisionsslagerfestivalen med att vi hade Ring naturligtvis i ryggen och den framgången från året där innan. Att han jobbade väldigt hårt på att marknadsföra oss över hela världen. Och alltså hade preparerat allting så pass väl så att när vi nu vann, vilket vi hade hoppats på och vilket vi gjorde, så fanns allting var redan klart. Mm. Det var bara att jobba vidare. And when you get the chance, you are... Mick Jagger tyckte om ABBA i måndagsbörsen i höstas. Vad tycker du om Mick Jagger? Jag vet inte vad han tyckte, det skulle vara intressant. Nej, det säger jag inte. Tyckte om Mick Jagger. Ett starkt minne jag har av Mick Jagger var när vi reste på samma plan till Barbados. Mick Jagger och hans, hon är väl inte hustru än. Ja, vad heter hon, det kommer jag inte ihåg. Berömda fotot. Jerry Hall, just det. Och han satt med en filt över huvudet och sov under 8 timmars resa. Det var jag minns av honom. Jaha. Nej, jag kan inte säga så här ärligt talat att jag har ingen speciell uppfattning om honom. Jag har inte riktigt kommit in i den musiken som han och Rolling Stones representerar. Han är ganska anonym för mig. Så något annat kan jag inte säga. Är det funny med mycket money? Ja, det är också en samhällsfråga. För att jag menar, det är inte bara att säga visst är det jättekul med mycket pengar. Folk tror att det är så lätt att ha mycket pengar. Pengar också är ett ansvar. Och när man har kommit över den här första kanske hysterin eller glädjen över att man har det väl eller gott ställt så... tror jag att man använder det ganska förnuftigt. Har man fått pengar så har man ju fått pengar. Man måste ju förvalta det. Mm. Vad gör du för förnuftigt med dina pengar? Jag investerar dem så gott jag kan. Och jag har bra rådgivare så att de placerar sig väl. Mm. I vadå? Ja, det vill jag inte tala om. Uh-huh. Så, secret. Uh-huh.